Karlbom har ju kört två stycken personbästa på raken här nu. Och nu är det 6.07 alltså. Så han har verkligen överraskat, måste jag säga. Dahl Blom, förlåt mig. Mark Mayhusen däremot, jag måste säga att han är inte riktigt det jag hade förväntat mig att han skulle vara under den här helgen. 6.12 har han som bästa kvaltid. Här har vi Tero Laukenens läckra med Svärn som precis har passerat läktaren. Med en härlig sån här modern spelgraphic på sidan. Mm. Och då är frågan, kan Odon Dahlblom göra ytterligare en personbästa? Är man liksom på en sån här run nu där det händer grejer hela tiden? Jag tror att han åkte den första 6.1-körningen överhuvudtaget i den förra kvalomgången. Förrförra. Ja. Och sen var han nere på 6.07 alltså i den förra kvalomgången. Ja, nej, du sätter ingen press på honom. 6.07 är fantastiskt. Ja, han hör inte vad vi spekulerar i då. Men ja, omöjligt är det inte. Och det är bara en hundradel mellan honom och Bruno Bader som ligger precis framför. Han fick definitivt upp den på däcken och han stannade klockan på 6.09. 6.09 i högerbanan då. På Mark Mayhusen.